Tjena kompis, vad kul att se dig i en vanlig video. Det var länge sedan jag gjorde en sån här traditionell YouTube-video. Det har varit väldigt mycket livestreams på senaste. Så i den här videon så ska vi gå igenom mina 3 stycken bästa aktier under året. Och jag vet vad du tänker. Marcus, börsen har gått ner i år. Hur kan du ha några aktier som har gått upp? Tro det eller ej, jag har faktiskt 3 stycken aktier som har gått upp och det är de enda. Resten har gått ner. Så lite positivitet i den här börsnedgången som vi har haft faktiskt. Och är det så att du har några aktier som har gått uppåt i år eller som du bara vill tipsa om, så skriv dem här nedanför i en kommentar såklart. Om du inte vet vem jag är så heter jag ju Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash, där målet är att lära dig som är nybörjare hur man investerar i aktiefonder och mycket annat. Det vi ska göra nu är att vi ska gå in på aktie nummer 1 som är Hexatronic. Har du någon gång hört talas om fiber kanske? För att kunna få internet där hemma? Jajamän, då vet du vad Hexatronic gör. Bland annat så producerar de kablarna, mikrorör och liknande. Alla grejer som du ser här, ja, det är saker som de producerar då. För att kunna hjälpa till med att koppla på fiber på olika ställen. Och Hexatronic, det är en aktie som jag har ägt sedan september 2021. Där jag gick in med ett par tusenlappar. Vilket visade sig vara bra. Hexatronic var ju en fantastisk aktie 2021. Jag tror att den landade på bästa listan där. Och det var nog ganska många som köpte in sig i Hexatronic just då. Och även jag faktiskt. Men det var någonting som imponerade på mig med Hexatronic, dess extremt snabba tillväxt. Eftersom vi har ganska mycket fiber i Sverige så är det ju någonting som man kan relatera till. Medan på andra håll i världen så kanske man inte riktigt tänker på hur viktigt det är med fiber för att ha en stabil uppkoppling. Och många brukar ju säga emot där när man pratar Hexatronic och fiber och säger att ja, 5G, kommer inte det konkurrera ut fiber och att Hexatronic kommer få det tufft för att man kommer bygga 5G istället? Jo, så kan det vara, men det är ju faktiskt så att för att kunna bygga 5G så måste man ta sig till 5G-stationen med fiberkablar helt enkelt. Så att fiber gynnas utav 5G-utvecklingen. Alltså i och med att det blir mer 5G i samhället så kommer också fiber att gynnas utav det, och Hexatronic. Hexatronic har ju vuxit extremt snabbt. De har ju haft en fantastisk tillväxt. Dels genom att de har vuxit organiskt, alltså bolaget själva, men även att man har förvärvat en hel del bolag som man har integrerat i sin affär och lyckats att skala upp och göra sin affärsmodell mer lönsam. Man har höjt marginalen, men man har också vuxit extremt snabbt och därav den här extrema uppgången. Vad tror jag om Hexatronic just nu då? Ja, jag skulle ta det lite lugnt. Som du kan se här så har jag inte köpt något mer Hexatronic på ett tag sedan jag gick in. Dels för att det har blivit en otroligt tung post i min portfölj. Men också för att jag känner att värderingen kanske är lite i det högre spannet. För tittar man på värderingen i Hexatronic så är det ju så att många förväntar sig då att de ska fortsätta att växa snabbt. Och är det så att de inte fortsätter växa i samma takt som de har gjort tidigare, då kan det säkert vara så att det kan falla ner en hel del. Men som det ser ut just nu så ligger jag kvar i Hexatronic. Aktie nummer 2, Waystream. Har du hört talas om fiber kanske? Ja, precis. Waystream sysslar också med fiber. Men deras affärsmodell är istället access-switchar. Och vad är då en access-switch kanske du undrar? Vi låter Fredrik Lundberg som är vd för Waystream att få förklara. Access-switchar, de ser faktiskt ut så här. Kan visa. Så här. Står i källare eller i växlingsskåp i bredbandsnät. Och det är den sista produkten som kopplar ihop hemmen med de centrala bredbandsnäten. Så det man gör på Waystream är att man tillverkar sådana här access-switchar, routrar och liknande, men också mjukvaran till de här, till exempelvis stadsnäten. Så för att få in fiber i ett hus så behöver du en sån här access-switch, och de tillverkar det här i Sverige. Och den stora triggern i Waystream har varit att Huawei, den kinesiska konkurrenten, har, ja, det är lite fult att använda sig av Huawei. Det har till och med varit så att man har förbjudit att använda sig av Huawei ute i Europa. Och då har man ju sett det att ja, det är ju ganska många sådana här stadsnät som kanske måste byta ut sin hårdvara då. Och då finns Waystreams produkter där perfekt tillhanda som ersättare
till exempelvis Huawei. Och en del kan ju fråga sig varför just Waystream och varför inte de andra större amerikanska konkurrenterna. Ja, det kan vara så. Waystream är ju ett väldigt litet bolag och de större amerikanska konkurrenterna kanske inte siktar in sig på så små spelare som till exempel stadsnätsleverantörer i Sverige, Tyskland och så vidare. Utan de stora amerikanska konkurrenterna kanske siktar in sig på andra, att komma in på stora företag, serverhallar och liknande. Medan Waystream istället passar perfekt till mer konsument då. Och det unika med Waystream, det är ju som sagt made in Sweden. Att ganska många, nu när vi har krig, digitalt krig är på tapeten, då är det ganska fint att ha svenskproducerat hårdvara och mjukvara som man kan lita på. Caset i Waystream har också varit att det var en ganska billig aktie. Nu har den uppvärderats en hel del. Den är dock inte lika högt värderad som Hexatronic är. Men Waystream är ju ett betydligt mindre bolag än vad Hexatronic är. Aktie nummer 3. SaveLend. Och sen har vi SaveLend som är en investeringsplattform, typ som ett Avanza för peer-to-peer-lån skulle jag säga. Och SaveLend har jag faktiskt ägt sedan 2017-2018 tror jag. Då gjorde de en ny emission, för jag har varit investerare på plattformen sedan drygt 2017. Och då gjorde de en ny emission, alltså de behövde ta in pengar fast de inte var på börsen än. Så jag tecknade aktier i SaveLend för att jag var investerare på plattformen. Jag fick det som erbjudande då och har varit aktieägare sedan dess. 2021 så börsnoterades de och 2022 har varit en fin resa faktiskt. Det har varit kul. SaveLend har faktiskt gått upp till skillnad från många andra bolag som bara har gått ner. Så SaveLend har jag aktier i både här på Avanza men också på Nordnet. Vi har längst historik sedan 2014. Vi har en riktigt bra historisk avkastning. Vi har flest kreditslag att välja på. Så att hos oss så får du den bästa diversifieringen och du styr väldigt mycket vad du själv vill investera i. Och för dig som vill veta mer om SaveLend så har jag ju intervjuat vdn på SaveLend som du kan se här uppe i hörnet någonstans, en länk till den videon. Han hade vi med i en livestream där jag frågade ut honom lite om plattformen, deras expansionsmöjligheter, hans tankar och vägen till lönsamhet. Och det här är ju ett företag som inte går med vinsten men som siktar på att gå med vinst. Precis som jag sa, vägen mot lönsamhet. Så här är det ju lite högre risk än i de två andra bolagen skulle jag säga. Vad tror du om de här 3 stycken aktierna? Är det någonting som du känner till sedan innan? Är det någonting som du har funderat på att investera i? Du kanske äger samma aktier? Ja, men skriv det då här nedanför. Gillar du såna här typer av videos så tryck gärna på tumme upp. Och ifall det är så att du vill se någonting annat, ja men tipsa gärna om det med i kommentarsfältet. Tack så mycket för att du har tittat på videon, så ses vi i nästa. Ha det så gött. Ciao! Och glöm inte bort att i senaste liven så kommer jag med en fin julklapp. Så har du inte sett den så gå in på förra liven så kommer du få en fin julklapp från mig och Börsdata. God jul på dig och gott nytt år, så hoppas jag att vi ses nästa år med ett finare börsår än vad det har varit i år. Ha det gött. Tja!